Det här avsnittet handlar om huvudförhandling vid prövning i mark- och miljödomstolen. Och jag som pratar heter Daniel Melin. Jag jobbar vid Länsstyrelsen i Uppsala län som vattenhandläggare. Jag kommer att göra en översiktlig beskrivning av det här ämnet där jag beskriver vissa frågor på en lite djupare nivå. Det skriftliga handläggarstödet innehåller en lite utförligare beskrivning för den som så önskar. Mål vid mark- och miljödomstolen kan avgöras på lite olika sätt. Det vanligaste är att den skriftliga handläggningen av målet avslutas med en huvudförhandling. Huvudförhandlingen är muntlig och domstolen skickar ut en kallelse till den. Kallelsen kan även ske genom en kungörelse. Huvudförhandlingen är ett komplement till den skriftliga handläggningen och ett tillfälle för alla parter i målet att komma med synpunkter och lägga fram sina åsikter under ordnade former. Ofta innehåller huvudförhandlingen också en syn, vilket betyder att platsen för de ansökta åtgärderna besöks fysiskt. Målet kan även avgöras utan huvudförhandling och då säger man att det avgörs på handlingarna. Det handlar ofta om enklare mål där det inte finns några större motsättningar mellan parterna. Ibland händer det också att domstolen enbart håller en syn utan att det samtidigt sker en huvudförhandling. Huvudförhandling ska hållas om det inte är uppenbart onödigt i mål som har inletts i mark- och miljödomstolen. I överklagningsmål, alltså i mål som har startat hos kommunen eller länsstyrelsen, där är huvudregeln att målet avgörs genom skriftlig handläggning. Huvudförhandlingen är ett formellt sammanträde där alla parterna får komma till tals under ordnade former enligt en förhandlingsordning. Förhandlingen utgör komplement till den skriftliga handläggningen i målet och domstolens prövning omfattar alltså även det som tidigare har framförts skriftligen. Det finns därför inte något behov av att återupprepa allting som har framförts tidigare i målet. Länsstyrelsen är en central part i prövningen och förväntas delta vid förhandlingen. I vilken omfattning deltagandet ska ske, det bestämmer länsstyrelsen själv. Innan huvudförhandlingen är det bra att förbereda sig och prata ihop sig med de som ska delta från länsstyrelsens sida. Det är bra att läsa igenom materialet och identifiera knäckfrågor som länsstyrelsen anser vara särskilt viktiga att ta upp. Man kan även fundera över alternativa lösningar på olika frågor och vilket mandat de som deltar från länsstyrelsens sida har under huvudförhandlingen. Det är också bra att vid behov förbereda en presentation som man kan visa under förhandlingen. Tänk på att förhandlingen endast är ett komplement till övrigt material i målet och försök därför att fokusera länsstyrelsens framställan på de viktigaste punkterna. Fundera också på om det är någonting speciellt som länsstyrelsen vill visa på under synen. Inför förhandlingen brukar domstolen normalt upprätta en förhandlingsordning. Den kan jämföras med ett körschema för de punkter som ska diskuteras under förhandlingen. Och förhandlingsordningen fyller en viktig funktion för att behålla ordning och struktur under förhandlingen. Och det är viktigt att känna till innehållet och planera länsstyrelsens insats efter förhandlingsordningens uppbyggnad. Här visas ett exempel på hur en förhandlingsordning kan se ut. De kan se ut på lite olika sätt och punkterna kan vara formulerade annorlunda. I den här presentationen finns det tyvärr inte tid att gå igenom alla punkterna, utan jag har valt ut några som jag kommer att berätta översiktligt om. Och de är markerade med fet stil i den här presentationen. En av punkterna är där sökanden ska ange sina yrkanden. Yrkandena är centrala för hela tillståndet och det är viktigt att säkerställa att länsstyrelsen har uppfattat dem korrekt. Jämför därför de muntligt framställda yrkandena med de som tidigare har framställt skriftligt. Om du är osäker och domstolen inte ställer frågan så fråga gärna själv om yrkandena är enligt vad som tidigare har framförts. Om yrkandena skiljer sig åt från tidigare så är det viktigt att analysera om det förändrar länsstyrelsens ställningstagande till yrkandena. Nästa punkt som jag har valt att lyfta ut är länsstyrelsens inställning till sökandens yrkanden. Under den här punkten ska länsstyrelsen redogöra för om ansökan tillstyrks eller avstyrks. Samt man ska även redogöra för eventuella yrkanden i flera led. Framställan ska vara kort och koncis så här ska det inte ske någon motivering eller diskussion. Om länsstyrelsens inställning eller yrkanden skiljer sig åt från vad som tidigare lämnats in så bör det påpekas. Man bör även påpeka vilka skillnaderna i så fall är. Nästa punkt är där sökanden ska redovisa sin ansökan. Den redovisningen brukar ofta innehålla en historisk beskrivning samt beskrivning av eventuella tidigare gällande tillstånd. Ansökan ska även bland annat innehålla en teknisk beskrivning, en miljökonsekvensbeskrivning samt villkorsförslag. Det är vanligt att det uppstår frågor under den här redovisningen.
Tänk då på att endast ställa klargörande frågor och att det inte förväntas någon diskussion eller argumentation under den här punkten. Nästa punkt är den remissinstanser och motparter utvecklar sin talan. Här förväntas länsstyrelsen att redogöra lite mer utförligt för sina synpunkter på ansökan. Då kan det vara bra att ha en presentation som stöd. Kom ihåg att allt material som tidigare lämnats in i yttranden är en del av domstolens prövning. Det finns alltså inte något behov av att återupprepa många av de frågor som redan har tagits upp. Däremot kan det vara bra att utveckla kärnpunkterna i de frågor som länsstyrelsen har lyft i de skriftliga yttrandena. På samma sätt som sökanden så får också länsstyrelsen vara beredd på att det kommer frågor efter föredragningen. Om huvudförhandlingen innehåller en syn så innebär det att domstolen, sökanden och övriga parter åker ut och tittar på det som är aktuellt i målet, till exempel ett vattenkraftverk eller platsen för en ansökt muddring eller vattenbortledning. Syn är relativt vanligt i miljömål och mark- och miljödomstolen är skyldig att hålla syn om det behövs. Utgångspunkten vid synen är att sökanden visar på de saker som de tycker behöver visas. Men synen är också en möjlighet för länsstyrelsen att visa på omständigheter som stärker myndighetens argumentation. Nästa punkt är slutanförande. Slutanförande kan närmast jämföras med en plädering i civila domstolsmål. Och det är en möjlighet att sammanfatta sin inställning och ta upp de punkter som man tycker är allra viktigast. Slutanförandet är en möjlighet och inte ett krav. Man bör inte ta upp några nya saker under ett eventuellt slutanförande, utan syftet är mer att knyta ihop säcken för att avsluta förhandlingen. Den sista punkten som jag har valt att lyfta upp, det handlar om rättegångskostnader. I vissa mål så kan länsstyrelsen begära ersättning för rättegångskostnader. För länsstyrelsens del så innebär det ofta att man tar betalt för nedlagd tid i målet, som kan vara en ganska stor kostnadspost. Om det är aktuellt att begära rättegångskostnader så bör man innan huvudförhandlingen sammanställa de kostnader som har uppkommit under den skriftliga handläggningen, så att detta lätt kan kompletteras med ytterligare kostnader som tillkommer under huvudförhandlingen.